jag är virus och tänker jag själv ta kärlek till. Om man aldrig infekterat så jag har infekterat nu. Jag försöker sig inte alls på samma sätt som vi. Det är en flott, man kan förstå de olika liv. På en gata och en bildning i förväntan. Ska hon komma eller i en annan kärlek? I försynens tid när kärleken blir smidan. Men för sig själv, man går och tänker sig så här. Alltid i bilden som bakterier i barnen kära djur. De har aldrig infekterat, de är infekterat nu. Hela kosmos tycks ha parti, ett förfärligt kollektion. Vilken fot han befinner sig på strömmen. Kanske visst han till något av en kyss eller guide. Himlen var väl aldrig förr så nära. Men så såg ni som man bara hade sagt till en gång. Är det i virus och bakterier i partens kärna djur? Nej, det kan man inte säga faktiskt.